Jag själv är glad över att sitta i juryn för Visa vägenpriset. För mig handlar det här om att skapa ett arbetsliv där vi alla får möjlighet att utvecklas, där vi alla får en plats. Och jag tror att Visa vägenpriset kan inspirera många arbetsgivare, många eldsjälar till att se till att ta tillvara människors potential och talang.